Känslor gör livet värt att leva och outhärdligt. I den västerländska konsten har känslor skildrats allt sedan antikens dagar, något som den här utställningen visar. Utställningen koncentreras särskilt på hur konstnärer har tolkat och skildrat känslor som glädje, sorg, lidande och vemod genom mimik, gestik och kroppsspråk från renässansen till idag. Utställningen visar också på flera intressanta paralleller mellan konstens, vetenskapens, teaterns och musikens förmedlingar av känslolivet. Messerschmitt var en firad skulptör i Österrike som under slutet av sitt liv kom att koncentrera sig helt på att skildra känslor. Som ett eget konstnärligt projekt skapade han ett stort antal så kallade karaktärshuvuden som är helt unika för sin tid, där han med enastående skicklighet återgav ansiktets mimik vid olika känslotillstånd. I sin samtid blev hans karaktärshuvuden missförstådda och han blev utfrusen av konstetablissemanget. I vår egen tid kan vi inte annat än beundra hans märkvärdiga verk som här Bysten i tenn, Jesparen från omkring 1771 till 1781. Lägg märke till ansiktets muskulatur och hur varje rynka i den avbildade mannens skrynkliga ansikte har fångats vid en plötslig och enorm gäspning. Mot de okontrollerade känslorna har ofta förnuftet och självbehärskningen ställts som ideal ända fram till vår egen tid. Självbehärskning och ett stoiskt lugn förmedlas därför ofta i den äldre porträttkonsten, som här i 1500-talsporträttet av en okänd spansk ädling målad av Antonis mor van Dashorst eller av någon i hans ateljé. Lägg märke till den strama, distanserade posen och det allvarliga, koncentrerade ansiktsuttrycket som döljer varje tillstymmelse till känslouttryck. Som sådan betraktades mannen som ett föredöme för sin härkomst och sociala ställning. Hur ser vi själva på känslolivet? Vill vi visa vad vi känner eller dölja det? Ingen annan konstnär under 1600-talet gjorde så många självporträtt som Rembrandt. Under en period på omkring 40 år målade, tecknade och etsade han sitt eget ansikte ett 80-tal gånger. I några av de etsade självporträtten har Rembrandt passat på att likt en vetenskapsman utforska hur olika känslor kan påverka det egna ansiktets utseende och uttryck. I utställningen ser en förvånad och kanske rädd Rembrandt med vidöppna ögon och halvöppen mun i något som framstår som en ögonblicksbild. Bekymmersrynkorna i ett annat etsat självporträtt korresponderar med ögonens uttryck av vädjan och fasa. I syfte att begripliggöra olika känslouttryck skapade hovmålaren Charles Le Brun, som var verksam hos Ludvig den 14 i 1600-talets Frankrike, en stor mängd generaliserade bilder eller mallar för hur olika känslor borde skildras. Hans mallar, som var följden av ett antal föreläsningar på temat passioner vid den franska konstakademin. De fungerade närmast som en slags vägledning för konstnärer i deras arbeten med att i historiemåleriet återge dramatiserade känslor genom mimik. Här ser vi hur Le Brun menar att en känsla som fasa bör gestaltas via ögonens dramatiska uttryck, rynkor, ögonbrynens form, näsvingarnas spel och en öppen mun, både rakt framifrån och från sidan och proportionellt. Le Bruns Caractère de Passion graverades av Sébastien Leclerc och fick stor spridning och användes flitigt av konstnärer ända in på det tidiga 1800-talet, också i Sverige.
Ja, nu står vi inför en gipsavgjutning efter den berömda antika skulpturgruppen Laokoon, som räknas som ett av antikens allra mest kända verk på temat känslouttryck. Här kan vi se Apollonprästen Laokoon och hans båda söner i deras kamp mot två gigantiska ormar. Lägg märke till deras uttryck av dödsångest, lidande och fruktan i kampen mot de här jättelika ormarna. Berättelsen är hämtad ur den grekiska mytologin och en beskrivning av den trojanske prästen Laokoon som varnar sitt folk för den trojanska häst som är på väg att rulla in i staden fylld med grekiska soldater. Gudinnan Athena blir mycket arg på detta tilltag, så hon låter sända två gigantiska ormar genom havet bort till Laokoon och hans båda söner. Och det är kampen mot dessa båda ormar som är på väg att förgöra dem som vi ser i det här fantastiska verket, som sen har kommit att diskuteras flitigt allt sedan det upphittades i Rom 1506. Den internationellt berömda samtidskonstnären Bill Viola har i serien The Passions koncentrerat sig på att skildra känslouttryck i en serie videoverk. I Quintet of the Astonished återges fem människor tätt intill varandra som översköljs av starka känslor förmedlat med subtila nyanser i en extremt långsam rörlig bildsekvens. Från ett neutralt tillstånd växer känslouttrycken fram och förändras långsamt mot ett klimax för att därefter lämna varje person i total utmattning. De avbildade framställs intill varandra men befinner sig ändå var och en inneslutna i sitt eget känsloliv, oberoende av en yttre värld. The Quintet of the Astonished ingår i The Quintet Series som består av totalt fyra videoverk med inriktning på spektran av olika känslotillstånd. Även i det äldre religiösa måleriet spelar känslorna en stor roll. I skildringar av Jesu lidande och död, även kallat passionshistorien, fanns ett rikt stoff för dramatiska skildringar av olika känslor som sorg och lidande. I en målning av mästaren till Stockholms Pietan från 1500-talet ser vi den av lidande utmärglade döde Kristus med blod ännu rinnande ut efter halsen och tinningen invid den djupt sörjande modern Jungfru Maria. Den starkt uttrycksfulla skildringen av de båda förstärks av två kvinnor i bakgrunden som med sorg och medlidande betraktar Maria och den döde Kristus. Maria Magdalena kallas ibland för den heliga synderskan och hon omnämns i Lukas evangeliet som den okända skökan som Jesus mötte i fariseernas hus, som där smorde hans fötter med parfymerad olja ur en alabasterflaska och som så småningom ångrade sitt syndfulla liv och blev eremit i öknen. Maria Magdalenas omvändelse, hennes bot och bättring, ser man i många verk från 1500- och 1600-talen på ett återkommande sätt när det gäller mimik, gestik och kroppsspråk. Som här, där den italienska 1600-talskonstnären Carlo Dolci återger Maria Magdalena med utslaget, böljande hår, en himlande blick och med ett uttryck av smärta, ångest och ruelse i sitt tårdränkta ansikte. Intill Carlo Dolcis verk visas en bild från Bill Violas videoverk Dolorosa som betyder lidande. Videoverket är en diptyk med en man och en kvinna vars ansiktsuttryck visar sorg och lidande. I videoverket gestaltar två skådespelare olika grader och nyanser av dessa känslor med referenser till äldre tiders skildringar av smärtomannen, det vill säga av Jesu lidande, och av Mater Dolorosa, smärtornas moder, Jungfru Maria. Den holländska konstnären Rineke Dijkstra har i videoverket The Weeping Woman lyft fram betraktarens betydelse för upplevelsen och inlevelsen av konst och känslouttryck. Med utgångspunkt från museipedagogik riktad till barn på Tate
har hon filmat ett antal engelska skolbarn och deras reflektioner i ord, mimik och kroppsspråk inför en känd målning av Picasso från 1937. Den skildrar en gråtande kvinna, Dora Maar, som man aldrig får se i bild. Här är fokus på samtalen om verket och känslorna det förmedlar som diskuteras av barnen och den inlevelse och empati som barnen visar inför den gråtande kvinnan i Picassos målning. En viktig del i förståelsen av känslor i mötet med medmänniskor i vardagen eller, som den italienska konstteoretikern Alberti så fint uttryckte saken redan på 1400-talet. Vi gråter med de gråtande, skrattar med de skrattande och sörjer med de sörjande. Det är sällsynt med gråtande män i konsten. Så när Per Hilleström skildrar den gråtande Carl Michael Bellman vid sin skrivpulpet blir man frågande. En nyckel till förståelse finns på ett av pappersarken där den så kallade Viborgska smällen omnämns. Den syftar på de två svenska örlogsfartyg som av misstag sprängdes i luften 1790 och då många förolyckades i samband med det svensk-ryska kriget. Bellman gråter alltså inte för sin egen skull, utan för andras. Målningen tillkom vid en tid då känslor gärna sentimentaliserades, som i flera verk av den franska målaren Grös. Annorlunda skildras den skrattande narren här intill. En narr som med spjuveraktig blick och en svårtolkad gestik blickar mot betraktaren. Målningen som tillkom under 1500-talet visas i en del av utställningen som handlar om gråt och skratt. Två känslor med olika bottnar och uttryck som gärna övergår i varandra. Den schweiziske författaren och filosofen Johann Caspar Lafater var en förgrundsgestalt inom den så kallade fysionomiken. Han var verksam på 1700-talets andra hälft och kom att med sin stora bok Essays on Physiognomy att få ett stort inflytande inom den kvasivetenskapliga fysionomiken och dess föreställning att det är möjligt att utläsa och tolka en människas inre egenskaper via hennes utseende. Här kan man se Lafaters uppfattning om utseendet och ansiktsuttrycket hos en till karaktären arg och lastbar man. Lafater hade tagit intryck av Giambattista della Porta som brukar räknas som fysionomikens grundare och han fick många efterföljare. I utställningen visas många betydande verk på fysionomikens område, alla inlånade från Hagströmebiblioteket vid Karolinska institutet. I dessa böcker har illustrationerna en viktig funktion. Det finns ofta paralleller mellan fysionomiklitteraturens skildringar av mimik med konstens ansiktsstudier. Att i samband med hypnos studera olika känslouttryck förekom särskilt omkring år 1900, något som utställningen visar med såväl måleri, fotografi som illustrerade böcker. I utställningen ingår en forskningsstation kallad Emotion Lab som är inlånad från institutionen för klinisk neurovetenskap vid Karolinska institutet. Missa inte tillfället att medverka i ett psykologiexperiment av idag där tolkandet av känslouttryck via mimik och ansiktsuttryck är i fokus. För intresset för att förstå och tolka känslolivet är lika starkt idag som någonsin tidigare. Inom vetenskap såväl som inom konsten. Känslouttrycken i konstverken ska lyftas fram av rummet och ljussättningen. Tidigt talade utställningskommissarie Karin Sidén och jag om möjligheten för betraktaren att även se sitt eget känslouttryck i relation till verket. Spegelbilden av publiken blev då viktig. Vi startade med enstaka speglar. Sedan har uttrycket vuxit och första salen har blivit en spegelsal. Speglarna återkommer sedan även i de andra salarna och blandas med metallnät. Näten blir som transparenta väggar
där betraktaren kan se de andra besökarnas känslouttryck. Under sent 1800-tal och tidigt 1900-tal växte intresset för människans undermedvetna, hennes psyke och själ, bland annat genom psykoanalysens etablering via Sigmund Freud. Det undermedvetna blev också ett särskilt tema i konsten vid samma tid, där subjektiva psykiska känslor ofta skildrades med färgens och formens hjälp. Till dem som kom att fördjupa sig i känslolivet och det undermedvetna ur psykologiskt perspektiv hörde Edvard Munch. I sin dagbok för den 22 januari 1892 skriver Munch om vad han menade att målningen Förtvivlan återger. Jag gick bort med två vänner. Solen gick ner. Jag kände en pust av vemod. Himlen blev plötsligt röd. Jag stannade, lutade mig mot räcket, trött till döden. Såg ut över de flammande molnen som hängde som blod och svärd över den blåsvarta fjorden och staden. Mina vänner gick vidare. Jag stod där, skälvande av ångest, och jag kände ett stort, oändligt skrik genom naturen. Mannen vid räcket är alltså Munch själv, och målningen blir till en vemodets minnesbild ur hans eget förflutna, där färg och form ger uttryck för en svunnen känsla av vemod och förtvivlan. Munch varierade därefter motivet vid flera tillfällen. Mest känd är den berömda målningen Skriket från 1893, som några år senare återgavs som litografi. I konsten, liksom inom teatern, har stor vikt lagts vid mimik, gestik och kroppsspråk. Ett stort antal handböcker utgavs under 16-, 17- och 1800-talen för skådespelare, där det i ord och bild skildras hur man tänkte sig att olika känslor skulle återges på teaterscenen. Vissa av utställningens teaterböcker, som alla inlånats från teater- och musiksamlingarnas bibliotek i Stockholm, riktade sig både till skådespelare och bildkonstnärer. Till teaterlitteraturen i utställningen hör den här av Carl Michel från 1886 med fokus på mimik. I Herman Halmqvists fotografi av skådespelaren Ivan Hedqvist i pjäsen Den gröna papegojan utgör ansiktsuttryck, pås och gestik en dramatisk skildring av karaktären Henri, förstärkt av de svarta kajalsträcken under ögonen. Pjäsen är skriven av Arthur Schnitzler och hade premiär på Dramaten 1910. Känslor angår oss alla. Glädjen vid återseendet av en älskad vän eller sorgen vid någons bortgång är erfarenheter vi alla förr eller senare delar. Behovet av att tolka, kommunicera och begripliggöra känslolivet är därför starkt. Men vi vet också hur svårt det kan vara att tolka egna och andras känslor och att synen på känslolivet har varierat över tid och rum. Och passa på att se Tony Orslers ljudande rörliga bildverk Caricature, som helt fokuseras på ögonens och munnens uttryck. Varmt välkommen till utställningen.